Okej, nu ska Jonathan försöka skärma mig så ska jag visa hur lätt det är att faktiskt motstå en kille. Okej. Okay. Emma! Mm-hmm. Jag älskar dig. Och jag ska spela en serenad på gång. Emma! Jag gillar dig! Bli ihop med mig ikväll! Inte imponerad. Inte? Nej, inte imponerad. Åh, jag tycker sånt här är jobbigt. Nu ska jag massera Emma. Vad gillar du det här då? Inte skönt. Inte? För hårt. För är det verkligen för hårt? Aj, ja, det är jättehårt ju. Men på riktigt. Nu är inte alls imponerad. Ska du säga att vi blir ihop då? Oh, aj! Ska jag säga till mamma och mormor? Nej! Att du kommer ikväll? Nej, du kan inte säga det. Här tycker du är skönt på riktigt. Nej, det är inte alls skönt. Det är jätteont. På riktigt? Aj, ja, på riktigt. Men du är sinnessjuk. Jag gråter ju. Aj! Och kan jag säga så här, Emma? Mm-hmm. Är det ont? Mycket. När du ramlar ner från dina höga hästar, jävla kärring.